Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, nu tänkte jag visa 14 bilder på attraktioner som jag inte har åkt i år. För att jag inte har kunnat, för att Liseberg har inte fått öppna i år. Ja. Alltså nu är sommar. Ja, och först ut är årets nyhet som egentligen skulle öppnats i år. Men det blev inte så. På grund av att det är corona. Och det är ju då nya underlandet. Ja. Sen har vi nummer 2. Har vi Valkyria. Som jag inte heller kan åka i år. Så har vi Luke. Ja. Så har vi Airspin som jag inte heller kunnat åka i år. Och inte kunnat göra spins och försöka slå mitt rekord på 85 spins. Som jag fick i slutet på 2017. Så har vi Mekanika. Har jag inte heller åkt i år. För det har jag inte kunnat göra. Ja. Så har vi Helix då. Ja. Jättehäftig berg- och dalbana. Så hon går över Liseberget där. Ja. Mm. Och så har vi Kaninlandsbanan. Som går runt Kaninlandet. Jag har inte heller kunnat åka i år. Så har vi Jukebox. Ja. Jukebox. Ja, man åker runt i 50-talsbilar. Man snurrar runt och det är svängiga 50-talstoner. Så har vi atmosfär. Det här tornet alltså. När man åker upp. Och sen släpps det ner i 110 km/h. Innan man faller ner i bromsarna. Den har jag inte heller kunnat åka i år. Ja. Ja. Så har vi Hangai. Ja, som jag inte heller kunnat åka i år. Min favorit. I sån här snurrande vagga som vaggar runt på en sån här så snurrar det samtidigt. Ja. Den är ju från 2009. Så har vi uppsvinget då. När man sitter i två. Rygg mot rygg. I två pendlar. Som gungar så här. Ja. Den har jag inte heller kunnat åka i år. Lite tråkigt. Ja. Mm. Och så har vi även Balder då. Den här träbanan. Mm. Mm. Så den har man inte kunnat sova i backarna här. 70 grader i backarna. Nej, det är ju tråkigt. Ja, så har vi Colorado. Man åker de här flottarna. Man försöker få vatten på sig. Ja, vem som blir blötast. Mm. Mm. Så har vi flumriden då. När man åker stockar i längs vattenränna. Ja. Ja. Den sista nedförsbacken är lite läskig, men det går fort och man blir väldigt blöt när man åker ner i forsen. Ja, så det var de 14 attraktionerna. Ja. Så vi får hoppas att det blir åker de till nästa år istället, så till 2021. Och jag hoppas det. Ja.
Ja, ni får ha det så bra, kära vänner. Hej då. Fortsätt trevlig måndag. Ja, ha det bra. Hej då.